God kväll och välkomna till Snacka om nyheter. Programmet som glatt ger sig ut i veckans nyhetsdjungel utan både karta och kompass men med en flaska kombinerat shampoo och balsam. I ett försök att ta tillbaka de passagerare man förlorat till Air France så ersatte idag SAS filmen ombord med en striptease-dansös. Margot Wallström säger att staten kan tänka sig att bidra till inköpet av den nya tillsats som krävs för att man ska kunna se digital tv. Skotillverkaren Puma fick återkalla ett helt parti löparskor sedan det visat sig att samtliga hade ett tillverkningsfel som orsakade skoskav. Tillsammans med Stefan Grudin hittar vi en kåsör som blev riktigt folkkär när han i tv kombinerade Lallerstedts mössa med drottningens brytning. Åke Kato! Och Ronny Eriksson har denna vecka en bisittare som vi har valt med tanke på den ständigt överhängande risken för ärekränkning, nämligen advokatsamfundets ordförande Sven Unger. Men med tanke på vad man har läst om advokater senaste tiden så är jag inte helt säker på att den här åtgärden får avsedd effekt. Nu ska vi i alla fall göra processen kort med ett par av veckans nyheter. Åke och Stefan, kan vi få höra er slutplädering till de här bilderna? Ja, det där är väl en släkting till Saddam som lämnar in sin avrättningsansökan. Och då ringer han till radioprogrammet Iraks P3, ring så skjuter vi. Ja, jag är inte säker på det. Du tror inte han ringer till Öken Ur? Åh, det här är Iraks Karlbergs avgångsklass där Saddam går ut som etta varje år. Det är så alla klarar sig, så. Ja, där är lärarna som inte gav honom en etta det här året. Ja, det har väl skjutits och knallats i Irak. Han har väl avrättat lite bekanta som han gör en gång i veckan. För att få plats för nya. Han har på något sätt gett en ny betydelse till det, att träffa släkten. I Jämtland så finns en lokal figur som heter Vildhussen. Men Vildhussen tycker jag det är verkligen. Ja. Men han i Jämtland skjuter inte släktingar och sådär. Han är död. Efter en släktfest. Nej, men det handlar väl om det där att han lät avrätta sina återvändande brorsöner eller svågrar eller vad det var. Ja visst, för någon vecka sedan så ringde då en av de här bröderna Kamel till Saddam som sa: kom hem, allt är förlåtet. Och då trodde han på det. Där kan man snacka om blåsning, släng dig i vägen, Lennart sa. Så här såg den officiella familjebilden ut tidigare. Men Iraks TV hade redan i söndags beskurit den på ett lämpligt sätt. Vilket har gjort att mannen längst till höger har fått problem med nattsömnen. Dessutom så lär det ju bli rätt så knepigt för Saddams döttrar att bli omgifta. Så de får väl prova med en kontaktannons i Bagdads Allahanda. Två nyblivna änkor söker var sin ny livskamrat. Intresse, allt utom utlandsresor. Svar till tills döden skiljer oss åt. Sven och Ronny, vilken är nyheten här? Ja, vi ser ju här en bild från långvården. Långbänken heter den här avdelningen och här har tydligen slagit igenom Folkpartiets program att var och en hade ett eget rum. Här har vi en skolklass och de fick frågan: vem vill ni se, så vill ni ha en ny skolminister? Här har vi nya skolböcker som sponsras av företag. Och det är en ny giv här. Stora hjälper små. Man kan tänka sig att ett känt gasbolag som inte fick vara med, därför AGA är inte tillåtet i skolan. Tänk vad spännande det kommer att bli. Alltså, det kommer att bli en pyttans ABB-bok. Man kommer att få... till exempel inom sexualundervisning så kommer man att ha sponsrat de här Lem Eriksson. Kommer att ha... Och sen kan man också med Erikssons bredvidläsningslitteratur och så av Astra Lindgren, så har man olika saker. Strålande framtid, tror jag. Är det en bra idé? IKEA kan ju ut en sån där som man kan sätta ihop själv. Alltså. Man får ett par ork och några samt och några el och så får man sätta ihop det. Alltså en liten nyckel till det där. Ja, detta har ju då mött kraftig kritik.
Och visst kan det bli lite konstigt om 7-åringen kommer hem och påstår att SAF är bra, LO är en orm. Men man får ju hoppas att de inte låter matteböckerna sponsras av bankerna, för då blir det svårt att få låna. Ulf P. Lundgren på Skolverket, han är inte oroad, och det har han ju ingen anledning att vara, därför att han har nämligen skällt över hela ansvaret på lärarna. Så han tvår sina händer med tvål sponsrad av Barnängen. Hur nu lärarna ska kunna hålla det här på en rimlig nivå när högtalaren i klassrummet plötsligt förkunnar att dagens vikarie kommer från Statoil. Ut ur skolan så kommer det komma en hel generation som vet att Erik den 14 är död, men att det enligt Findus inte är belagt att det var just ärtsoppa han åt. Stefan och Jocke, vad tror ni om det här? Det är väl palmutredningen som slutspurtar. Hämta Christer en gång till. Det där är rikspolischefens nya alkotest, tror jag. Har man röda bollar är man full. Men det här är en gammal bild. Det är från Apoteksbolagets direktionsrum. Det där är barnprogrammet Stene och Björne. Det är Stene som ska visa hur man drar till en dörrvakt utan att brillorna går sönder. Men det tror inte Björne på. Det kan ju också ha varit den avgående rikspolischefen som gav den nya lite råd på vägen. Till exempel, om du blir stoppad av polisen så säg inte att du är rikspolischef. Nej. Jo, han har dragit över, alltså ekonomiskt. Det är familjeprogrammet. Ja, här drar man bara över ekonomiskt. Polisen har dragit över med en halv miljard eller något sånt där. Vart de har dragit med om det framgår inte, men vi såg dem ju tydligt i bild. Det är fel, en miljard. En miljard var det. Ja. Polisen har väl inte dragit över? Jag trodde Björn fick suga på ramarna. Ja. Men pengarna, det kan ha varit dagsedlar också. Ja, det kan det ju ha varit, ja. Ja, den nya rikspolischefen Sten Heckscher, han upptäckte då häromdagen att polisen kommer att dra över sin budget med 1 miljard. För att spara så skulle man kunna avskaffa den 30 november genom att låta den månaden gå ner på 28 dagar. Man har ju goda erfarenheter från februari, och man sen då lottade alla derby mellan AIK och Djurgården så skulle ju budgeten stort sett vara i balans igen. Avgående chefen Björn Eriksson, han säger att prognoserna svänger. Ena dagen är det ett överskott på 800 miljoner och dagen därpå är det ett underskott på 200 miljoner. Vilken natt det måste ha varit, alltså. Va? Här ligger kommungubbarna från Stenungsund i lä. Sven och Ronny, vet ni någonting om det här? Det är en ny tv-serie. Pilotprogrammet ser vi här nu. Och där är JAS. Det är en gammal tv-serie. Castro tar sig för pannan, det verkar motiverat. I ett hus vid skogen. Och där kommer Clinton och det är säkerhetsrådet. Nej, men det här är så en väldigt en stor händelse som inte folk har riktigt inte förstått det här. För att det handlar om det här kubanerna skjuter ner amerikanska. Alltså det är signaler som Castro skickar ut där och visar genom den här... Det de gör visar att det här med planhushållning, det tänker de inte hålla på med. Nej, det är ju tydligt. Alltså den politiska omvändning där, tror jag. Mm. Ja. Tillämpar politik, så att säga. Ja. Raka sockerrör. Ja. Clinton, han bestämde sig då för att straffa Kuba för det inträffade, bland annat genom att låta exilkubanernas radiostation i Florida sända med starkare effekt. Och det är ett straff som känns, det vet ju alla som har försökt lyssna på närradion 24 timmar i sträck. Efter nedskjutningen av de två Cessnorna så har den exilkubanska rörelsen Brothers to the Rescue 3 stycken flygplan kvar, och de kommer att fortsätta med sin verksamhet. För säkerhets skull så har man dock lagt om resrutten något. Och vi ska titta på ställningen, som är den att Sven och Ronny har en högtflygande 5, medan Åke och Stefan har nödlandat med en 3. Och nu ska vi, som i många skolor, ägna oss åt ämnet bild och form. Vi ska visa bilder och ni ska vara i form, och i slutet av programmet så ska ni helst ha funderat ut en skojig bildtext eller pratbubbla till bilden. Stefan och Åke, så här ser er uppgift ut. Det är en skojig bild, ja. Det är en skojig bild. Mm. Sven och Ronny, det här är er. Det är också en skojig bild, ja. Nu för tiden så är ju en lugn, saklig och informativ rubrik ungefär lika sällsynt som en heltäckningsmatta utan kvalster. Stefan och Åke, vad ligger bakom denna långt ifrån heltäckande rubrik? Leksak eller ett fall för Europadomstolen? Ja... Jag tror det handlar om krocket. Det blir alltid bråk när det är krocket. Ja. Och det kan gå så långt som till Europadomstolen. Alltså. Mm. Eller också kan det vara
ecstasy. Som somliga tycker som det är leksak. Definierat som leksak, ja. Somliga tycker det och vill träffas och leka med det. Den här, ja, den spanska raven, en annan rave. Det är en slags danslek. Ja. Och de vill ha möten och så slår polisen till och säger ni får inte ha möten. Och det är klart man går till domstol med det. Att de skulle ta ecstasy i Europadomstolen, det är väl inte bevisat? Det är inte bevisat, men hur tror de står ut? Vad det är att det är en kvinnlig kommunalkontrollant som har anmält att hon på kyrkans dagis i Lidbrook i England har upptäckt att när barnen byggde Lego så gick det inte att bygga färgade människor. Det saknade svarta och bruna bitar. Men om Lego verkligen ska spegla hela samhället så måste väl även andra minoriteter uppmärksammas, till exempel uteliggarna. Jag menar, man kan tänka sig en kartong med 10 gubbar i. Alltså inga klossar, utan de får dela på kartongen helt enkelt. Ronny och Sven, vad kan ligga bakom den här rubriken? Björn utan nalle. Ja, vad man kan ju tänka sig att rikspolischefen, den förra menar jag, lämnar sitt tjänsterum och kvar blir en maskot. Så nu har han inte den leksaken längre. Och då får han väl skaffa sig en ny leksak, en polisbil till exempel. Ja. Eller så är det den maskoten som nu blir utan mobiltelefon, för han brukar låna Björn Eriksson. Vilken Björn är det ni pratar om nu? Ja, det är Björnligan som har decimerats. Han har fått lämna tillbaka björnen som han har haft på när de... På rummet. Ja, på rummet. Mm. Ja, jo, det är alltså Björn Eriksson igen. Vi ville liksom tacka för all hjälp vi har fått när vi har gjort de här programmen. Och den bästa presenten, det tyckte vi var att låta honom få förekomma två gånger i samma program. Men han får då alltså inte ta med sig sin uppstoppade björn till Linköping. Han lånade den en gång av Naturhistoriska museet när han var chef för tullen med motiveringen att tullarna skulle utbildas för att känna igen utrotningshotade djur. Björnen som sköts i Dalarna 1872 av kung Oscar den andre får alltså inte följa med till Linköping. Där kommer den nya landshövdingen istället att som maskot ha en sardin som fiskats av kung Gustav den femte. Så björnen stannar kvar i Stockholm trots alla Björn Erikssons övertalningsförsök. Han kunde inte dansa. Och då ska vi titta på ställningen som är den att Ronny och Sven har en björnstark nia medan Åke och Stefan har fått en något uppstoppad trea. Det är utpressning. Ja, det är bra. Från den framgångsrika ryska televisionen som bland annat producerat succéer som konsumentprogrammet Det kommer inte mera har vi fått låna kvällens lilla arkivfilm. I programmet Odin, Nana Odin, det betyder ungefär en mot en, där gästas programledaren Ljubimov av en lokal politiker och av den högerpopulistiske Vladimir Zjirinovski. Frågan som jag då riktar till båda lagen är, vad händer sen? Ja, vad man ser i utgångspunkt, vad som har hänt här, ser du att det verkar som de har fått en ny snits på armétidningen Röda Stjärnan. För att den ska slå bättre i Tjejtjenien. Ja. Jag förstår inte hur, ja, jag menar det. Jag förstår hur de kan snacka så mycket med bara juice i glasen. Det kan vara upplandat. Det kan vara upplandat. Jag tror Zjirinovski råkar spilla ut sin grogg väldigt våldsamt. Ja, han kastar den i själva verket på han som sitter mitt emot. Han gör det. Det blir fullt slagsmål, tror jag. Varför gör inte vi det? Vilket porrkull! Ja, vi ska titta på ställningen och det visar sig att Ronny och Sven har sitt på det torra med 11 poäng medan Åke och Stefan verkar ha tagit sig vatten över huvudet med 4 poäng. Nu är det dags att ta fram våra mycket förenklade bingobrickor. Det är bara 4 rutor och i alla rutorna är det 9. 4 personer där 3 har något gemensamt och den fjärde ska bort. Stefan, vilket av de här 4 fåren vill du beteckna som det svarta? Lennart Bodström, Ylva Johansson, Marit Paulsen och Bengt Sänd. Ja, jag tror här har på något vis med utbildning att göra. Bodström har ju varit utbildningsminister. Marit Paulsen har utbildat svenska folket vad det gäller miljöfrågor.
Och Bengt Sänd har väl gjort en ovärderlig insats när det gäller att lära svenska folket snapsvisor. Så att den enda som inte har gjort någon större utbildningsinsats här, det är väl utbildningsministern Ylva Johansson. Det var en mycket elegant lösning. Du får poäng för den, men det var inte den vi hade tänkt oss. Jag tror det finns någon sån här. Bengt Sänd tror jag var barnhemsbarn när han var liten. Han och jag tror Marit Paulsen var också oäkting på något sätt. Mm. Ja, hon har visat sig falsk tycker jag. Sen det så. Och så sen Bodström eller Ylva Marie. Ylva, vad heter hon? Inte Ylva Marie. Ylva Marie Bodström. Ja, ett önsketänkande. Jag tror att Lennart Thomson. Jag tror att Lennart Bodström också har sån bakgrund. Eller Ylva Johansson. Nej, någon. Nej, men jag kan väl göra slut på lidandet här genom att berätta att Lennart Bodström ska bort eftersom han är den enda i det här gänget som inte snusar. Det är bara som det ser ut. Ja, det är ju synd egentligen därför att han om någon... Jo, men det är synd därför att han om någon hade ju kunnat ge snuset, ja, om inte ett ansikte så i alla fall en överlämn. Skolministern Ylva Johansson snusar och hon påstår att det är en vana som har suttit i sedan tonåren. En annan vana som sitter i från tonåren, det är att alltid tycka att lärarna har fel. Åke, vem ska fimpas i den här kvartetten? Det är Marita Ulfskog, Oprah Winfrey, Helmut Kohl och svenska kocklandslaget 1993. Ja, jag tror att alla de här är ju kunniga i det här med kalorier och bantar och sånt där. Den här Oprah Winfrey, hon har ju bantat, det är ju känt. Mm. Kohl har ju också bantat, han är ju inte Kohl den stora längre. Utan, så, och kocklandslaget, de vet ju allting om sånt här med kalorier, men den enda är ju då Marita Ulfskog. Hon har ju inte bantat, men henne skulle man ju vilja banta bort kanske. Marita Ulfskog är väl den enda av de här många personerna som har varit chefredaktör för Dalademokraten. Ett av våra främsta massmedia. Helmut Kohl har ju aldrig varit det. Nej. Kanske några av kockarna, men inte alla. Nej, tanken är den att Marita Ulfskog är den enda av de här som inte har gett ut en kokbok. Om du hade jag ju rätt. Ja, då måste jag göra någonting åt det här. Någonstans. Nej, hon är nämligen fullt upptagen av att kolla hur det går med den här sänkningen av matmomsen. Oprah Winfreys kokbok, den heter In the Kitchen with Rosie. Och den måste ha skrivits en dag när hon var mager. För annars hade hon inte fått plats i köket bägge två. Oprah, hon pendlar ju i vikt och utseende ungefär som mellan Diana Ross och Cindy Peters. Hon kallar det för jojo-bantning. Det skulle vara bättre om hon provade den här nya metoden, frisbee-metoden. Man kastar ut tallriken genom fönstret helt enkelt. Ronny, här kommer dina fyra pensionsexperter. Vem är Hanna Edborg av? Richard Gere, Henning Sjöström, Tina Turner och Buddha. Mm-hmm. Det här egentligen borde vara något för Sven där. För Henning Sjöström, men han har ju blivit utlyft för. Så att det kan... Säger du att Buddha är advokat för troaren? Tina Turner är ju en lysande sångerska. Henning Sjöström. Varken lysande eller sångerska. Nej, men det har med Buddha att göra. Alltså, det är, jag tror att Henning Sjöström är buddhist. Richard Gere är buddhist. Är du säker på att Buddha är det då? Nej, jag tror inte han är. Jag tror det är Tina Turner som är buddhist, men Buddha tror jag inte är. Jag tror han... Det är fullkomligt korrekt tänkt. Men... Punkt! Alla är buddhister utom Buddha, han har bara hittat på det. Stjärnadvokaten där, han studerade ju i ett kloster i Tibet där man bland annat lär ut att buddhisten ska misstro jakten på profit och statusprylar. Vilket tyder på, det betyder ju att Henning måste ha skolkat för minst ett par av de där lektionerna. Richard Gere, han var ju gift med Cindy Crawford och det kan man tycka är så nära nirvana man kan komma. Men så gick ju den tönten och skilde sig. Och då gick väl hans karma ner med minst 20 punkter. Buddhisternas mål, det är ju att nå en inre rening. Och då vet jag inte om just Laholmsbukten är rätt ställe att bada i. Alltså det är en kallsup där och sen är det liksom kört. Då man börjar om igen.
Sven, här har du fyra historiska giganter. Det är Tage G. Pettersson, Jesus, Hugh Grant och Henri Toulouse-Lautrec. Ja, Tage G. som försvarsminister har han ju en del med ubåtar att göra. Sjöhästen till exempel. Jesus, ja, han behövde ju inte båtar överhuvudtaget. Och han kanske inte sysslade... Han hade behövt ubåtar för han gick ju på vattnet. Ja, ja, men han behövde inte det. Han sysslade inte med sjöhästar men drog sig inte för att umgås med sjökor. Nej. Han var känd för annat också, men... Nej, ja. Och Joe Grant, han är inte heller tappad bakom en vagn. Men däremot så är han ertappad bak i en vagn. Ja. Med en yrkeskollega till dem som Jesus ibland umgicks med. Det, ja. Ja. Och Toulouse-Lautrec, han brukade faktiskt bo på bordell. Det berodde visserligen på att han var ordblind. Det var ja, nej, det var, jag tror det berodde på att han var ordblind. Men tänk, tog en bordell. Tänk på liten, han är så jävla liten så han når inte upp till fot och det. Nej, nej. Men han bodde där så hade han bara halvpension också. Ja. Det är förklarat. Så att, därför tror jag att... de här tre senaste har nått ihop och alltså blir det, då skulle det bli utryckning för försvarsministern. Ja, det är den fullkomligt korrekta lösningen. Man kan väl säga att... För att komplettera din beskrivning, av de där fyra så är det bara Tage G. som inte har syndat. Ja. Det har han ju väntat på att någon skulle säga väldigt länge. Ja. Men det finns också att den som sover syndar icke. Det har vi fått klaringen. Jo, det är alltså de där tre som då har haft samröre med prostituerade och den fjärde är Tage G. Han ska alltså bort. Han är visserligen inte helt oerfaren i de här sammanhangen. Han var nämligen med och granskade turerna kring den så kallade prostitutionsutredningen. Enligt obekräftade rykten så har Hollywood planer på att göra en film som bygger på Jesus förhållande till Maria Magdalena med titeln Tre korsfästelser och en uppståndelse. I somras så kom polisen i Los Angeles på Hugh Grant när han satt med i sin bil då med fnasket Divine Brown i knäet. Och efteråt så bad han om ursäkt i alla tv-shower som fanns tillgängliga. Han sa att det hade varit svårt och det svåraste av alltihop det hade varit att få bort läppstiftet från växelspaken. Vi ska ta och titta på ställningen och det är den att Sven och Ronny är mycket nära Nirvana med 15 poäng. Medan Åke och Stefan i likhet med Toulouse-Lautrec har kommit lite grann till korta med 6 poäng. Yeah. Nästa rubrik är dolda ord och eftersom vi inte har dolt några ord i just den rubriken begriper förmodligen alla att nu gäller det att avslöja vilka ord vi har dolt i ett par av veckans andra rubriker. Stefan och Åke, vad står det egentligen här? Chirac bantar, kol vadå? Chirac bantar, kolesterol. Ja, det får du en skönhetspoäng för. Ja, Chirac bantar, kol gruvar sig. Ja, gruvar sig, kol oroad är det rätta svaret. Vi tar nästa rubrik. Det är poäng. Det är poäng. Ja. Nunnor kastades i vadå? I onödan. Nunnor kastades i Munkfors. Där man kastar nunnor är nämligen i havet, konstigt nog. Vilket närmare bestämt vilket hav. Vi struntar i det, vi tar nästa rubrik. Skånsk 12-barnsmor blev vadå? Oskuld. Det är ett familjeprogram. Ja. Skånsk 12-barnsmor blev trött. Skånsk 12-barnsmor blev fotbollstränare. Då har de en reserv också. Då har de en avbytare, ja. Nej, det var med om ballett. Skånsk 12-barnsmor blev 11. Hon blev grundlurad, tror jag. Ja, det skulle man kunna säga, för hon blev 1800 år äldre nämligen. Hur det nu gick till. Ja, då fick hon åtskilja nya försök med andra ord. Ja då, han blev två fotbollslag. Han blev en hel allsvenska innan hon var färdig. Ronny och Sven, här kommer ett lilla knippe med rubriker. Diana försökte vadå, Charles? Försökte stava till Charles. Diana försökte inte Charles. Nej.
Jag hela tiden med Charles. Nej, försökte ta han, Diana försökte sköta Charles. Jag tror hon försökte mörda honom faktiskt. Skjuta Charles. Ja, just det. Hon försökte få audiens hos Charles. Ja, nej, skjuta. Jag tycker vi har poäng för mörda också, för det är väl någonstans i närheten. Vi tar en ny rubrik. Hon försökte träffa honom helt enkelt. Ja. Ja. Persson ofta i vadå? Persson ofta i kofta. Nej. Persson ofta i vägen. Många tycker det. Ja. Persson ofta i tidningen. Ja. Ja, det är precis vad det står, Stefan. Herregud. Jaha. Och här kommer den sista. Vadå? Låt vann. Ja, det vill säga att det kan vara fel låt vann eller rätt låt vann. Och säger vi fel så blir det rätt, och säger vi rätt så blir det fel. Ja, det är fullkomligt korrekt. Fel låt vann. Och det gör att vi kan ta och titta på ställningen här, och det innebär att vinnare av veckans krogslagsmål är Ronny och Sven med 20 poäng. Medan veckans kulinariska tyskar är Stefan och Åke med 11 poäng. Och då är vi framme vid snabbreprisen. I början av programmet så fick lagen varsin bild, och här kommer den igen. Åke och Stefan, det här var er. Men jag tror han säger så här: du behöver inte avrättas, du är ju redan huvudkortare. Han säger så här: vill du bli Madame Hussein? Du kan ju alltid gifta om dig om du vågar. Och sen och Ronny, så här ser er bild ut. Ja just det, det är S-kungdom. Det är... Man kan tänka sig att påven säger: kan vi inte dra ett streck över det där som hände vid slaget vid Lytz? Eller så kan man tänka sig att påven och kungen säger till varandra: ska vi slå vad om vem som är starkast i tron? Ja, men och det hade ju varit en hädelse som ser ut som en tanke. Ja. Ja, men jag tror, kungen säger så här till Silvia: så där ser inte påven Rammel ut. Med dessa bevingade ord flaxande i öronen så tackar vi kvällens panel. Stefan Grudin, Åke Kato, Sven Unger och Ronny Eriksson. Men innan vi slutar så vill jag bara berätta att för att öka säkerheten vid nästa helgs Formel 1-lopp i Melbourne så har förarna krävt att man inför planfria korsningar. Sedan polisen i Göteborg i veckan beslagtog 7 kilo opium gömda i ett bildäck har man nu bestämt sig för att utöka spaningarna. Trots stora ansträngningar att bilägga tvisten så visade det sig att de olika piloterna på SAS fortfarande inte kommer överens. God kväll.